Kom igen nu, Jocke. Tryck på film på honom. Jag gör det. Ja, den här. Håll i min då, jag filmar. Ja. Jag gör om, håll i min då, jag filmar. Ja, vänta, jag gör om. Sidledes. Bra. Bra. Det är bra, ta det lugnt där. Kontrollera och passera. Poäng, Jocke. Poäng, Jocke. Ta där i den här. Kontrollera och passera. Behåll underhook. Kontrollera. Kontrollera, lägg press. Lossa knät. Underhook, din vänstra arm under hans arm. Lossa knät. Underhooken. Där ja. Bra, fortsätt där, fortsätt där. Ta det lugnt. Ligg kvar. Håll pressen. Armarna på insidan, Tomo. Armarna på insidan. Dra loss benet. Där ja. Kontroll. Kontroll. Poäng. Där har du poängen. Alexis Thomasin. Det är diskat. En ram med armarna på. Längre ner. Längre ner, Jocke. Längre ner. Balansen, balansen. Där ja. Armarna på insidan, Tomo. Ta det lugnt. Där har du poängen. Nu är det bara håll position. Attack. Attack. Ligg flytande. Han laddar nu. Ligg flytande. Ligg flytande. Ja, det är bra. 3 minuter, Jocke. Det är lugnt. 3 minuter. Jocke. Jobba svep. Ordentlig bysare! Stanna inte! Bredare med knäna, nej! Tomo! Åh, ja. Bredare med knäna, Tomo! Små armar! Små armar! Flower sweep, Jocke! Flower! Ta det lugnt! Lossa hans grepp! Så! Där, bra! Där, kom igen nu! Släpp hans glider upp och jobba runt så att du kommer upp i ben. Belly! Upp nu! Upp, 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 upp! Här ska han komma upp på handen. Där ja. Efter på, på! Där ja. Lycka till att jobba upp med garden. Ta tag i hans krage också. Du kan inte dra ner. Bryt hans balans. Du måste jobba på hans balans. Öppna garden! Han sitter med stadigt. Backa ut! Ta tag i ett ben. Bra. Spider, spider. Backa ut. Bra. Boka in nu. Två minuter, Jocke. Leo. Sätt dig ner och börja om. Han kommer svepa dig och sånt. Ta det lugnt, Jocke. Tjena. Nu, jobba svep. Jobba svep. Bra! Där ja! Bra! Kontroll! Kontroll! En och en halv! Bra, Tomo! Nu måste du jobba! Grapevine! Grapevine! In, attack! Alla på insidan! Attack! Bra, Tomo! Armarna på insidan! En minut! Bra. En minut! Kom igen nu! En minut! Bra! Fullfölj nu då! Dra! Bra! Kom igen, Tomo! Bra! Dra! Han klappar! Bra, Jocke! Va? Kriga nu, Tomo! Jag kommer sitta om du inte jobbar nu! Nu kör vi! Jobba! Flytande! Gift wrap! Gift wrap! 30 sekunder! 30 sekunder, Jocke! Tänk presenter! Det är 15-0, kom igen nu! Avsluta! 30 sekunder! Du kan avsluta! In med den hooken nu, in med den hooken! Sug tag i den här nu! Tomo! Där ja, in med hooken, få backgarden! Där ja, bra, Jocke! Kontroll!
5 sekunder. 5 sekunder. Där är slut.